Välkomna till ytterligare ett avsnitt i TV Sydväst serie Gäst hos Sydväst. Och med oss i studion här ikväll har vi en person som har varit mycket aktuell och syns mycket i media de senaste veckorna. Välkommen Stig Larsson. Tack. Stig, jag hade tänkt börja här då med att de flesta känner väl till dig bland tittarna, men alla vet inte så detaljer om dig. Du är, som jag kommer återkomma till senare, en författare som kanske är mer känd för att vara en genial författare än att du läst. Ja. Och vi ska återkomma till det, men vi ska börja med en kort presentation av dig. Jag hade tänkt istället räkna upp allt det här som du är och som du har gjort och som står här i olika artiklar, Wikipedia eller Nationalencyklopedin. Jag vill på att snubbla på det ordet. Men jag tänkte att jag sammanfattar hellre din verksamhet och konstnärskap så här. Att du är multikonstnär inom de konstformer som har med ordet eller scenisk gestaltningskonst att göra. Ja, det stämmer nog. Alltså, jag arbetar ju både som regissör, filmregissör, skriver manus och ger ut böcker. Ja. Och du har jobbat både med tv, du regisserar tv-pjäser. Ja. Filmer. Ja. Teater. Ja. Och jag arbetar med olika saker. Så jag börjar ju då. När jag kom till Stockholm så var ju min intention att arbeta med film. Och jag kom in på filmskolan när jag sökte då 77. Ja. Och då under 78 så började jag skriva Autisterna. Men det var egentligen inte meningen att jag skulle bli författare. Utan det är den här har vi en nytryck. Ja, det är en ny utgåva. En ny utgåva. Alltså jag såg inte på mig själv som författare utan min intention var att bli filmregissör. Så jag jobbade då som, efter att ha gått filmskolan då, så jobbade jag som regiassistent på sådana stora tv-produktioner. Mm. Babels hus, den förra Simba-serien. Mm. Den nya jag regisserade själv då. Mm. Men jag fick aldrig igenom mina filmmanuskript. De ansågs för omoraliska eller så det blev mer och mer att jag, alltså efter nyår så var jag tvungen att erkänna att jag nog ändå var författare också. Ja, och du menar din andra roman, Nyår? Alltså, som kom ut 1984. Mm. Om vi gör så här, att vi kanske tittar lite mer på en del av din bakgrund som teaterregissör, som filmregissör och så vidare och som manusförfattare. Där vi tar en kort sammanfattning här bara i inledningen. Sen har du sysslat med nästan de flesta former utav författarskap man kan, alltså när det gäller olika sätt att uttrycka sig med det skrivna ordet. Poet bland annat. Mm. Fyll på här, det är meningen att du ska prata. Jag har skrivit pjäser, romaner och så vidare. Filmmanus. Mm. Filmmanus. Kulturartiklar. Ja. Noveller. Ja. Essayer och så vidare. Ja. You name it, you got it. Ja. Nu är du aktuell här i dagarna för att du har just kommit ut med en ny bok efter en ganska lång tystnad som prosaförfattare, eller åtminstone som romanförfattare. Mm. Det där skulle jag också gärna vilja höra dina synpunkter på lite senare. Det är ju ganska ibland flytande det här, vad är en roman egentligen? Ja. Men så här ser den ut och ja, vad säger du själv? Jag har fått ett intryck av att det här kanske blir ditt mästerverk. Det vet jag inte, men alltså det var ju så här då, för 2 år sedan, lite drygt, så var jag helt enkelt nära att dö. Och det var en sån fruktansvärd upplevelse att jag insåg redan dagen efter, eller redan samma kväll, att jag var tvungen att delvis ändra mitt liv. Alltså jag hade ju, det använde ju då, man kan säga från ungefär 89, 90 till 2000. Så använde jag med viss regelbundenhet amfetamin för att kunna skriva. Alltså jag använde inte det som partydrog. Och det var inte heller så att jag använde det jämt. Alltså jag var ju skådespelare under ett år. Då använde jag naturligtvis inte
Och inte heller när jag regisserar, för det funkar inte. Men när jag skrev så använde jag det. Och jag skulle då gå igenom, jag gav ut ett urval av mina pjäser som jag ospelade i fjol. Och jag skulle då gå igenom det en sista gång. Och träffade på en kille som skyllde mig ett gram tjack. Amfetamin alltså. Och så tog jag det. Alltså jag häller i vatten och dricker det så här. Och jag var väldigt nöjd med det. Alltså tjack kan vara lite olika. Alltså. Det här var ganska bra tjack. Och när jag hade gått igenom då den första av de här pjäserna, då var klockan kanske 4 på morgonen. Jag hade börjat klockan 12 på natten ungefär. Och då är den här lilla koppen, den är slut, så jag går och häller upp en ny dos. Och så tittar jag på den här koppen och jag vet inte vad det beror på, men jag tänker, det här är döden. Så jag vågar bara liksom sippa på den lite grann. Sen vågar jag inte röra den. Hade jag rört den då, hade jag druckit det där, då hade jag dött. I alla fall så när jag var klar, klockan var ungefär 7:05, så gjorde jag en kopp kaffe och hämtade DN och tände en cigg. Och då kände jag att någonting var fel. Alltså hjärtat började slå snabbare och jag fick svårt att andas. Jag hade alltså ingen aning om att jag hade vatten i lungsäcken. Och jag är ju rökare, står ofta ute och röker. Och det var ju väldigt kallt då just då. Och i kombinationen då med amfetamin är inte lyckad. Så jag hade ju 240 genom 140 blodtryck när jag hamnade i ambulansen. Och var ju nära att stryka med helt enkelt. Och då tänkte jag att jag hade redan faktiskt börjat skriva på någonting. De allra första sidorna i boken. Men jag tänkte att då kunde jag faktiskt skriva om det här. Eftersom jag insåg att jag aldrig mer skulle ta det. För jag kan ju det här. Jag kan ju den världen. Och jag kan också beskriva baksidan med det. Alltså, de flesta som börjar med en drog uppfattar ju inte konsekvenserna av det. De ser ju inte heller vad som kommer att hända om du kommer att fortsätta med drogerna. Och jag uppfattar att jag har, alltså eftersom jag kan skriva, så har jag ett visst ansvar för att göra så att andra människor inte använder det, om du förstår mig. Så då skrev jag, alltså jag vet aldrig hur jag ska gå tillväga när jag skriver, utan jag går på känsla, så att säga, va. Och sen så händer ju, alltså man kan säga det är som en blandning mellan, inte dagbok, men jag beskriver vad som händer mig. För jag tycker samtidigt det är viktigt att läsaren lär känna mig, va. Mm. Samtidigt som jag då, vissa partier utspelar sig då kanske på 80-talet och ännu längre tillbaka, så det har ju liksom en, alltså självbiografisk prägel, samtidigt som det funkar som en, nästan som att man följer skeendet. Och det sista som skrivs i boken, det är ju faktiskt, det skrev jag 2 dagar före boken skulle tryckas. Ja, det märks ju, det är ju tryckt som en slags efterskrift, en annan stil. Det är det här med ditt, ska vi säga, det är ditt, du ber din syster om förlåtelse. Ja, alltså jag hade då, min mamma dog under tiden som jag skrev den här boken. Jag stod ju henne väldigt nära och sen uppstod då en konflikt mellan jag och min syster där. Alltså jag fick ett köpebrev eller vad det heter. Där stod att hon var säljare till en del. Och jag tyckte det var så konstigt så jag tog kontakt med en advokat som jag känner. Och han menade då på att det där var ett försök till bedrägeri. Mm. Och sen hade jag då kontakt då med en annan advokat som drev mitt mål. Men sen så tyckte jag det hände liksom ingenting. Det gick ju över ett år och ingenting hade hänt, så jag tog då kontakt med
Jag hade varit ihop med en tjej som var receptionist till en snubbe som då var Peter Wallenbergs advokat. Det är ett tungt snubbe, alltså. Mm. Affärsadvokat. Och frågade honom om råd och då sa han, då rekommenderade han mig en kvinna som arbetade uteslutande med arvskiften, Cecilia Runesson. Och det tog henne bara en kvart att inse att det här inte skulle kunna gå igenom i vilket fall som helst. Så att min syster var förmodligen helt oskyldig, va? Mm. Så att jag har ju där, alltså, jag har ju ingen egen familj, så därför står jag liksom inte bara min syster och hennes familj, mm, utan hela min släkt står jag väldigt nära, va? Ovanligt nära för att vara svensk. Så det var ju väldigt jobbigt för mig, alltså, jag var väldigt deprimerad och det är väldigt svårt att skriva när du är deprimerad. Eller jag tycker det i alla fall. Så jag, det går inte att skriva om du så att säga tänker på någonting annat. Du måste vara koncentrerad på det du skriver. Så det kom ju som en chock för mig då. Så jag var tvungen att liksom foga in det i slutet då. Mm. Men nu efteråt är du väl lättad och glad, hoppas jag, över att de här obefogade misstankarna från vissa jurister mot din syster, det bekräftades att det var obefogat. Ja, naturligtvis. Du har ju redan vänt dig till henne, kan man säga, med det här brevet, men vill du ta en chans nu kanske att säga någonting? Det här programmet syns, kommer kanske inte synas i Umeå, men hon har kanske bekanta här i Stockholmstrakten som ser det. Vill du vända dig? Jag ska säga, alltså, det är löjligt. Nej, det är inte löjligt nödvändigtvis. Men du kanske du har sagt det du... Ja. Du har sagt i den här, vad ska vi säga, vad kallar du det för, efterskrift eller vad kallar du det? Nej, det är ingen, det är en del av boken. Det är en del, men den har liksom kommit separat. Nej. Ja, okej. Det är ett eget stycke i alla fall i slutet, sista, ja, kan man säga. Jag kanske påverkar av hur jag såg det i den första utformningen. Det är i alla fall någonting som du kan lämna bakom dig. Ja, jag tror det. Ja. Inte mer än du tror, det var därför jag tog upp det och vände sig. Men okej, det är en del av vad den här boken handlar om. För boken, alltså, som du själv var inne på, väver samman dagbok. Och lite av självbiografi. Alltså mycket av innehållet i boken är ju historier om grejer som jag har varit med om som är ganska dramatiska. Så, och det är historier som jag också har berättat muntligt, alltså, tidigare, som jag nu återger. Och det är ju ganska mycket våld med i boken. Mm. Och det är inte bara därför att, alltså, när du ger dig in i den här världen, alltså, knäckvärden, va? Mm. Så tar du vissa risker rent fysiskt sett. Men det har inte bara berott på det, va? Utan det har berott på andra faktorer också. Boken har i alla fall fått mycket uppmärksamhet. Om det beror på att du är sedan tidigare, som någon uttryckt sig i en recension, en uppburen författare. Eller om det beror lite på den här kombinationen av ämnen i boken, sex, drugs and rock and roll, åtminstone litterär rock and roll. Det verkar vara ett tema som slår. Eller om det är också en funktion av det här att du var tyst så länge som romanförfattare. Men vad det än beror på, så får jag gärna kommentera det här, mina påståenden, så har det blivit en väldig uppmärksamhet. Du har varit med väldigt många tv-soffor de här sista veckorna. Det började även några dagar innan boken kom. Den kom den 8 november officiellt. 9, ja. Du var med redan söndagen, tror jag, 4 i Babel. Mm. Och sen, vad är det? Du har varit med på några exempel. Jag minns inte, Malou von Sivers. Jenny Strömstedt. Robert Aschberg i radion. Morgonsoffa. Ja, det är en rad, alltså, olika. Ja, jag vet. Alltså, jag håller inte reda på det. Men det är nästan leder fram till det som jag vill komma fram till med det här. Inte en uppräkning och upprepning av allt. Alla ställen du har förekommit, utan snarare att det har varit ett par hektiska veckor för dig.
Ja, jag var med i Debatt också, i och för sig i ett annat sammanhang, men samma vecka i Göteborg då. Ja. Har du tagit på krafterna? Ja, det gjorde det alldeles uppenbart, för jag fick ju då återigen hjärtsvikt då. Så jag hamnade på sjukhus. Och det är bara en vecka sedan, lite mer än en vecka sedan. Och så, men det var, alltså då märkte jag rätt snabbt att någonting inte var som det skulle. Så jag åkte inte till sjukhus innan det så att säga var riktigt farligt. Mm-hmm. Och det kom helt plötsligt. Jag skulle bära ner tvätt och så kände jag att jag knappt orkade bära tvätten. Och det stämmer ju inte. Nej. Och jag gick ner till ett apotek som ligger 2 portar bort och frågade dem vad jag skulle göra. De ringde ambulansen. Tog hand om tvätten också. Oh, hyggligt. Det var grannarna där på Lilla Essingen. Ja, de är schyssta. Vi ska återvända till det. Det är mycket vi ska återvända till. Nu då räknar du med att få, vad ska vi kalla det för, någon slags ny fart på din karriär och så vidare. Och att det... Alltså, du vet, jag vet aldrig riktigt vad det är som kommer att hända. Nej. Jag har ju levt med det hela mitt vuxna liv. Ja, men ändå verkar du ha någon kuslig intuition ibland. Ja, det har jag ju. Men alltså, jag kan inte säga vad jag kommer att göra om ett år eller så. Nej. Kanske jag sätter upp en pjäs. Kanske jag har en idé till en bok. Va? Men när och hur jag ska göra det, det vet jag inte exakt. Mm. Men alltså, folk tycker ju då, alltså jag är van att ha en väldigt ojämn ekonomi. Mm. Beroende på att jag vet inte om jag kommer att få sålt grejer. Mm. Om jag får sålt den här pjäsen jag har skrivit nu då, som inte har blivit köpt av någon teater i Sverige, då får jag ju 200-300 000. Jag tror att det är något sånt. Och så därför så har jag lärt mig att leva fattigt och leva rikt. Mm. Alltså jag kan vara ganska slösaktig. Jag har pengar, för jag tänker ju, jag vet ju inte hur länge jag kommer att leva, och sen så vet jag inte heller om jag kommer att kanske få ännu mer pengar. Va? Mm. Och jag har ju väldigt låga basomkostnader. Va? Mm. Låg hyra. Och jag kan leva på mackor och så. Mm. Och sen, en visst krogliv har du väl? Och det kostar? Alltså det är ju väldigt besvärligt, alltså, när du är riktigt fattig som jag var i sommaren för 2 år sedan. Jag har ju sån här konstnärslön, men det är så konstigt att du kan få skulder om du tjänar för mycket, va? Mm. Och har tagit ut då samtidigt pengar. Så jag hade ju då, fick ut 9 000 i månaden. Det är ju svårt om du röker 2 paket Camel utan filter. Mm. Det går ju 3 000 till det. Då är det 6 000 till hyra och mat. Och jag kan bara göra bacon och ägg, bortsett från mackor, va? Så, och då var det liksom möjligheten att gå och ta en öl. Det var ju liksom, på krogen, då var ju, jag kunde gå ner på Rosa Drömmar då och sitta och dricka vatten. Rosa Drömmar, alla har inte varit på Lilla Essingen. Nej, men alltså det är då en av de krogar som finns där, och det är en krog som väl de flesta ligger precis vid brofästet. Va? Så, snett mitt emot där du bor, va? Ja, kan man säga. Och det funkar lite grann som mitt vardagsrum. Och det är ju människor av väldigt olika typ som går dit. Och jag brukar gå dit. Jag är ju rätt beroende av folk. Alltså. Mm. Och när du är författare, det är ju ett väldigt ensamt jobb. Så jag brukar gå dit dels i 5-6 tid när folk kommer från jobbet. Och man tar en öl och snackar med folk om vad de har gjort. Alltså lite grann som i Frankrike. Mm. Och sen brukar jag gå dit, alltså, innan stängningsdags. Mm. Så. Och ja, alltså, sen är det ju så, Lilla Essingen är ju väldigt liten nu. Det gör att jag har bott där så länge.
har jag bott där i 23 år. Vilket gör att du lär känna väldigt många människor. Mm. Så det är ju som en liten by. Alltså. Mm. När jag går ner för gatan så hälsar jag på de flesta. Alltså. Mm. Jag har hört det. Man kan nästan säga att du är som ett inslag i stadsbilden. Ja, det är många som är det. Det är ju inte bara jag. Nej, nej, men du kanske är ett mer... Vi säger känt på riksplanet inslag i stadsbilden. Men sen lokalt är det naturligtvis alltså många av dina vänner. De som bor där, de är ju inte alls särskilt litterärt intresserade. Nej. Utan det är ju mest arbetare av olika slag. Och, har det inte skett en viss förändring där med de nya områdena? Ja, alltså, för det första så är ju de flesta som bor i det här Luxområdet. Mm. De går ju liksom inte in i det gamla området. Nej. Det är några stycken... en inredningsarkitekt, en kille som håller på med IT, som heter PK. Och sen är en alkoholterapeut känner jag som heter Thomas som bor där nere. Ja, sen Brasse Brännström brukar gå dit också tidigare. Ja, just det. Alltså det finns några stycken. Va? Men de allra flesta kommer från den gamla delen av ön. Och nu har du flyttat dit med många unga också. Så det är ju en väldigt stor blandning. En del är kring 20 och en del är... Kanske 80, va? Mm. Rosa drömmar, ditt vardagsrum, ligger ju på så att säga, den gamla delen av ön. Precis vid bofästet där över mot ryska ambassaden och DN-kvarteren. Mm. En av personerna i ledningen av den här kanalen frågade mig faktiskt för någon vecka sedan i samband med att Rosa drömmar kommit på tapeten mer just genom din bok. Vad det var för slags ställe och jag sa att... För att försöka vara kortfattad, min vana otrogen, så sa jag att det är väldigt, väldigt både socialt och intellektuellt, är ett väldigt blandat ställe. Mm. Det sa du för sig förut, men jag ville ytterligare betona det. Va? Att, visst kan väl det komma även människor från de här nya områdena där också, lite grann. Ja, visst gör det, men för det första så tror jag att det är så här att väldigt många av dem som har flyttat in i den här alltså Luxområdet som det heter. Jag känner en kille som jobbade som min regissör när jag gjorde Augusta. Mm. Han bor där. Och han går ibland på Rosa. Men alltså, det är så jävla dyra hyror. Va? Mm. Så människor som bor där har helt enkelt oftast inte råd att gå på krogen. Va? Vilket är då går lite emot fördomar när man har de olika grupper på ön att det ska vara de här unga välbetalda från IT-branschen och så vidare. Ja, men det blir ju liksom... som har mer råd än de gamla pensionärerna och liknande. Ja, men titta till exempel på Gärdet, va. Mm. Där är det ju kan man säga övre medelklass. Mm. Det finns ju nästan inga krogar alls där. Nej. Mm. Tillbaka till din bok. Vi kanske ska fortsätta lite med Lille Essingen, för att Lille Essingen tar ju en väldigt stor del av den här boken. Och dina bekanta från olika, så ska vi kalla det för förenklade, olika samhällsgrupper, olika kretsar, dina bekanta på ön. Men när vi går tillbaka till det så kan man ju säga då boken vi har varit inne på, det dagbok, uppgörelse med amfetaminmissbruk och även andra former av missbruk. Mm. Här är tillbakablickar på ditt liv, rent biografiskt, på ditt konstnärskap, tankar kring det. Ja, här finns bland annat... Man ville jämföra det med Virups berömda bok om svensk maffia. Var det en recensent här för någon vecka sedan eller två som skrev att stor del av persongalleriet ur sådana böcker förekom. Det var kanske att överdriva lite, men Clark Olofsson förekommer och många av dina kontakter bland från knarkvärlden. Det är rätt mycket om kriminalitet och våld också. Ja, jo, men jag, alltså under 90-talet så skrev jag då ett filmmanus. Som utspelar sig i liksom den tunga kriminella världen. Och på grund av det så tog jag kontakt med en hel del av de som figurerar i Svensk Mafia del 1. För att de skulle läsa manuset och tycka att det inte var något tekniska fel. Och det var ju vissa som hade gjort bankron och så här, som log och sa... Nej, men grabben, du måste ha varit med på något. Därför att de tyckte det var vissa detaljer som var så... Du var för bra. Som man inte ser omskrivna i tidningar. Va? Du var för helt enkelt för realistisk. Nej, men alltså jag har väldigt lätt för att gå in i... när jag liksom
se saker framför mig när jag skriver. Och när jag går in i andra människor som jag skriver om. Så är det väldigt lätt att flytta över mig. Va? Mm. Och jag kan, även om det kan ta tid, så kan jag sätta mig in i hur människor fungerar som är väldigt annorlunda med själv. Mm. Och jag tror att det där har jag haft med mig sedan jag var barn. Mm. Du skriver en hel del om också om persongalleri. Om, säger du skriver om och beskriver ett persongalleri från Lilla Essingen. Som jag upplever att så många av dem har blivit dina, jag kanske inte närmaste, men en del av dina närmaste vänner under de här åren. Ja, men så är det. Du skriver också om dina katter. Ja, jag ska få en ny katt nu. Ja, det är därför jag säger nya katt. Cecil. Min gamla katt blev ju över 20 år. Han blev ju faktiskt ganska känd. För jag tror det var 2003 som jag var i Moskva. Och satt upp vd där. Och jag ringde min kattvakt när jag var på Arlanda. Och så berättade hon att han hade smitit. Och han hittade ju inte på Söder heller. Hon bodde på Söder. Så jag ringde Expressen och fick komma in dit och skrev då en artikel. Och sen följde faktiskt Expressen mig under en hel vecka med den. Letade efter honom i Vita Bergsparken och så här. Och det var ju människor, alltså det var ju helt absurt. Det här hade engagerat så många människor att de, man hörde ropet S-et långt bort. Det var andra som letade efter honom också. Mm. Och sen hittade vi honom i instängd i en skrubb. Efter 7 dagar ungefär. Och han blev sen över 20 år. Det är rätt gammalt för en katt. På slutet var jag tvungen att sköta honom som ett barn nästan. Han var väldigt skraltig helt enkelt. Han dog av ålder. Mm. Katter, är det något speciellt för författare? Jag ska inte göra en för stor historia av det, men det finns många kända litterära figurer, speciellt på den internationella scenen, som är kända som kattälskare. Nej, men det var ju så här, va? Jag hade ju inte tänkt skaffa någon katt, utan det var en tjej jag var ihop med. Och hon gick på Södra Latin och var ganska ung. Det var ju 89. Och sa hon, vi måste skaffa en katt. Jag sa, vad i helvete ska vi göra med en katt? Jag kan inte ta hand om en katt. Eller? Men så kom hon med honom. Han var ju pytteliten. Och han tydde sig till mig och jag tyckte inte att hon riktigt kunde. Hon flyttade tillbaka till Göteborg sen och då tog jag hand om honom. Och sen så, eftersom jag och så ofta var hemma va, och skrev så låg han bredvid mig när jag skrev. Så vi stod ju den väldigt nära. Så nu skaffade jag till slut en katt. Jag väntade i nästan 3 år. Jag ville inte ersätta honom bara sådär. Liksom. Och han, de ser nästan likadana ut. Bortsett från att... Svarta, va? Ja, S-et var svart med en liten vit prick. Mm. Så hade han limegröna ögon. Cecil är helt svart och har sandbruna ögon. Väldigt egenomt. Mm. Lustigt det där. Jag och min familj också har för många katter som svarar ungefär mot en... Eller mig närstående som svarar mot den beskrivningen. Undrar om det är någon förtjusning i minipanten i de helt den där svarta. Jag vet inte. Nej. Det bara blivit så slump. Men det här är lite lustigt. Det här Stig Larsson som kattälskare och djurvän. Det är inte riktigt den där vanliga bilden. Vad är det, hur? Han är en litterär rockstjärna som sover runt och använder droger av olika slag och super till. Och är ändå i intellektuell form lite typ av någon machosnubbe. Ja, nej, men så, visst. Det kan väl ligga någonting i det. Men jag tror att många... Jag säger inte att det är sant, jag bara sätter en bild som ibland förs fram av dig. Många fick en helt felaktig bild av mig när jag började. När jag debuterade med Autisterna och kom ut med Nyår. Att jag skulle vara liksom känslokall. Mm, det epitetet återkommer väldigt ofta här. Och det stämmer inte alls. Men man kan väl säga så här att hur tokigt den låter så blev jag påverkad av de böcker jag skrev. Mm. Så alltså man kan säga att jag med åren, och det handlar ju naturligtvis också om alltså mitt bruk av amfetamin.
kom allt mer att likna de här personerna. Va? Mm. Jag upplevde ju då att jag snarare var för känslig. Mm. Jag upplevde att det var ett problem. Det är väl det jag tror att många som läser dig med, ska vi säga, noggrannhet och tänker till, snarare är väl inne på den linjen. Ja, för att det är ju, jag är väldigt så här konservativ och tycker inte att killar ska gråta och så här, va? Men jag har ju så otroligt lätt för att gråta. Jag gråter ju även om jag blir glad och så. Och det är ju liksom omanligt, tycker jag. Ja, du skriver det här bland den sista boken. På andra ställen också. Men det här, det kompletterar i alla fall bilden av Stig Larsson på ett bra sätt kanske. Essingen kom du till för 23 år sedan. Ursprungligen är du född 25 juni 55 i Skellefteå. Nej, 20 juli. Va? 20 juli. Vad är det jag som minns fel? Ja, men det är bra. Så att jag inte verkar allt för påläst. Jo, i Skellefteå. Jag föddes i, ja, det var rätt åtminstone. Och växte upp. Alltså, min farfar och farmor bodde på bottenvåningen. Och vi bodde på övervåningen. Det är ett litet hus. Varje våning kan ha varit, jag skulle tro, ungefär 40-45 kvadrat. Bara. Oj. Så det var ju, nej, inte ens det. Alltså 40 också. Byggt på 30-40-tal? Det är byggt på 20-talet. Så tidigt, ja. Och det var ju då ett område som låg väldigt centralt. Alltså, kan man säga, 10 minuters promenad till, 5-10 minuters promenad till torget i centrum av Skellefteå. Men det tillhörde Skellefteå landskommun eftersom det låg på södra sidan av älven. Va? Så att det fanns ingen stadsplan, så husen var byggda huller om buller och det fanns inget gatusystem. Utan, och det var väldigt idylliskt, för det var liksom syrenträd och dammar och hallonland, tror jag du skriver det. Hallonland, potatisland. Och sen så, det var ju på sitt sätt opraktiskt, för stackars farfar fick ju ploga. Jag tror att det handlade om typ 50 meter väg, va? Som inte var, det tillhörde liksom inte. Det var mer en gårdsväg. Ja. Va? På din beskrivning tycker jag mig känna igen den här miljön från typiskt, ska vi kalla det, mellanstora, utkanten av mellanstora städer i Sveriges landsbygd. Sådana här villaområden, ofta med blandade, ofta med villor, Grahemsöse, arbetar, ägda villor byggda av dem själva och så vidare. De här gränsområdena mellan den gamla landsbygden och förstäderna, som inte stadsplan. Ja, vi flyttade ju sen till Umeå, till ett område som, men det var väl mer, låg utanför, det låg precis utanför gränsen. Jag har precis läst en bok som heter just Över gränsen, av en snubbe som heter Gunnar Lundén, som är väldigt bra. Som handlar just om den här typen av problem med den typen av bebyggelse. Va? Och i den boken finns det ett fotografi. Och det föreställer, alltså vårt hus, det vi hyrde, det ligger precis utanför fotot. Och jag har aldrig sett, det var en bilmekaniker, billackeringsverkstad som låg där. Och jag har aldrig sett den sedan dess, sedan 1960. Vi bodde där i ett år. Och det var ett hus från 1700-talet och det var ju ren slum, kan man säga. Va? Vi var de enda som hade innedöss. Och de andra barnen som bodde där var ju ganska utmärglade och så. Oj då. Men sen i Umeå hamnar vi ner så småningom i områden som är mer typiska 50, 60, 70-tal här på folkhemmet. Ja, vi bodde sen i ett hyreshusområde, i Tallparken, och sen flyttade vi till ett kedjehus. Ja. Och där bodde jag det enda till jag flyttade till Stockholm. Ja.
Jag har några foton här från din barndom. Det här, det är du och din lilla syster Birgitta. Ja, hur mycket yngre än dig är hon? 6 år. 6 år. Hon är alltså född 61 då, måste det bli. Så där måste vi ha tagit 62. Och då har vi precis flyttat till Tallparken. Ja. Det här är mamma och pappas sovrum. Det är... Här har vi ett av din far som heter Torsten, om jag inte minns fel, och din mor. Ja, det är jag som är här. Där är du den nyfödda. Alltså. Ja. Det här är taget i den så kallade salen eller finrummet. Som man aldrig var i. Nej, just det, sal. Som benämningen var på den tiden du säger. Och det var alltså uppe i Skellefteå, precis vid älven söder. Här har vi ett annat foto. Det är en 10- eller 11-årig stig. Också då i västra här, Umeå. Det här är alltså taget... Det var här vi lekte indianer och cowboys. Ja. Här nere. Och här byggdes en västerslätt. Eller västerslätt fanns. Men lite utanför bildkant. Men här kan man säga... I det här skogsområdet, där lekte vi indianer och cowboy. Det är där det finns både bostadsbebyggelse men även mycket industrier i dagens Umeå, eller hur? Ja, precis. Och det är på vägen mot inlandet, mot Vännäs och Vinden. Här har vi ett annat. Din farfar och din farmor. Om jag läst på rätt var det Fredrik och Tuva. Du får korrigera mig. Varsågod. Det stämmer. De betyder ju mycket för mig, för vi växte ju upp där till jag var 5. Och farmor, hon drabbades av en stroke precis när vi hade flyttat därifrån. Och hon var stum och lam. Men hon hade en sån utstrålning. Alltså, det är mycket på grund av henne jag alltid haft liksom en sorts eller en kristen tro. Behöll du den även när du var ung vänsterrevolutionär? Ja, det gjorde jag. Min farfar och farmor var helt enkelt väldigt fina människor. Precis som min mamma och pappa. Här har vi ett foto, svartvitt. Det måste vara i mitten då, utav 50-talet. Här kan du inte vara gammal. En badande stig. Ja, där är väl. Det här är... Här ser man kanten av huset och ett äppelträd, tror jag. Det är det här huset i gränsen mellan landet och stan. Ja. Och... Söder om älven. Ja. I Skellefteå. I Skellefteå, ja. Ja, just det. Du är uppvuxen vid 2 älvar. Skellefteälv och Umeälv. Ja. Sen, du sa 62. Då hoppar vi fram här. Ja, det är inte, där var det ju kanske 57, men vi hoppar fram till 62. Det här är alltså din syster, din systers födelse. Ja, 61. Ja, 61, förlåt. 61, ja. Så här ser man. Jag har 2 fastrar som heter Maj. Den ena har den gått bort. Så de båda är födda i maj. Och det var första gången som jag kom med i radio. Det var här, det måste ha varit någon gång 63 eller något sådär. Därför då, det ska vi fira. Va? Det var just att jag har 2 fastrar som heter Maj, som är födda i maj. Och det kom med. Aha, ja. 2 fastrar i maj. Och det här är då taget när Birgitta är nyfödd. Här är mamma. Är det här ungefär vid samma tillfälle eller något senare? Det är något senare. Det är något senare när hon är hemma. Men ni flyttar alltså till Umeå. Och så småningom hamnar du där ute vid det som Västerslätt. Du går i skolan i Umeå förstås. Du var rätt duktig i skolan har jag förstått. Ja, mycket duktig i alla fall fram till högstadiet. Sen så börjar jag bli skoltrött som de flesta. Sen så bestämde jag mig ganska tidigt för att jag skulle ha någon form av konstnärlig sysselsättning. Alltså jag har alltid haft väldigt bra självförtroende. Så... Ja, det är det väldigt många som tycker. Både bland de som stödjer dig och de som är kritiska. Ja, men jag tog för givet att jag skulle få göra vad jag ville. Och då gällde det ju att jag skulle sätta mig in i olika konstarter. För jag var ju inte helt klar över vilken konstart som passade mig bäst. Jag kom snart fram till att det var filmen. Alldeles från början så studerade jag även modern konstmusik och framförallt konsthistoria. Men du funderar aldrig på naturvetenskap och sånt? Nej, alltså
Fysik, matte? Ja, alltså jag var väldigt bra i matte, men jag ansåg då att jag hade läst Sherlock Holmes. Mm. Och i den första berättelsen om Sherlock Holmes så frågade doktor Watson honom. För han blev helt perplex när han får veta att Sherlock Holmes tror att solen snurrar runt jorden. Mm-hmm. Så tvärtom. Och då säger han att jag måste ställa en väldigt indiskret fråga. Får jag göra det? Ja, naturligtvis. Ja, men hur kan det komma sig att herr Holmes har så fantastiskt goda kunskaper om vissa saker, kemi till exempel. Mm. Och så kan ingenting om annat. Och då sa Holmes, men käre Watson, vet ni inte att hjärnan är som en vindskammare? Det du inte behöver, det ska du slänga bort på en gång. Mm. Och då gjorde jag så här att jag prickade för vilka ämnen jag inte skulle överhuvudtaget bry mig om. Mm. För jag skulle ändå, jag var så pass bra i typ i matte och vissa ämnen som man inte behöver plugga. Att jag skulle kunna komma in på humanistiskt som jag hade tänkt. Mm. Så jag kunde ha, det krävdes 3,4 eller något sånt. Mm. Det är under den här perioden också, när du kommer upp i gymnasiet, som du börjar bli politiskt aktiv. Ja, det var ju då vintern 70-71. Mm. Man kan säga att det kom väldigt plötsligt. Alltså, hela FNL-rörelsen och även, kan man säga, RN och allting. Det startade då i december 70, va? Mm. Men Umeå, som var en universitetsstad, var ju liksom helt extrem. Därför samtliga personer som var i din ålder eller äldre än dig, typ 10-20 år äldre, som du uppfattade som någorlunda intelligenta, de blev maoister på en enda vinter. Och då tror ju du också att du kan förändra hela samhället. Det låter ju helt tokigt idag, men för mig så var det nog så att jag trodde det. Mm. Men du var... Du bytte väl, eller hur? Du var väl maoist först och blev stalinist sen, om vi kan kalla det så, för det förenklade övergången från S. Jag var först med från de här grupperna. Ja. Så snackade jag då med de här som kallas för ärarna. Men var inte FNL-grupperna en lilla lite vad man kallar folkfrontsrörelse, och bakom den stod KFM eller KFML-SL, som de heter. Det heter KFM. Eller heter det, men de kallades S sen. Ja, av ärarna. Av ärarna, ja. Och sen fanns det KFML, så nu med det kommunistiska partiet. Mm. Och de hade det namnet blev ju ledigt. De hade då en annan attityd mer, va? Tog det här med klassfrågan på ett annat sätt. Och så jag och en annan kille, vi var hemliga medlemmar där och såg till att vi blev studieansvariga. Så vi fick över då väldigt många av de nya, för de fick fel material. Mm-hmm. Alltså det var naturligtvis, hade det varit på riktigt så hade vi blivit skjutna. Men sen så gick jag ur därifrån våren 73. Och det berodde på, jag var ju då, hade en ganska ledande roll. Och så sa jag bara, nej men nu går jag ur. Mm. Varför det? Jo, men jag tror inte att det kommer att bli någon revolution. Mm. Och då kommer jag bara att ni kommer att bli, jag kommer att demoralisera er. Men hade inte du kommit så långt redan i utvecklingen att det gladde dig att det inte kanske skulle bli någon revolution? Jag för mig att du har skrivit någonting om att du insåg att du var en av de första som kunde bli offret efter en revolution. Ja, så uppfattade jag det. Men jag tänkte att jag skulle flytta till Finland. Ja. Därför att det tror jag inte att det är någon maoistisk eller stalinistisk revolution. Utan du var redan inne på det här som ju är känt inte bara från nazistiska diktaturerna. Ja, men vi visste ju om... Alltså, eller utan det stalinistiska, ja, vi visste ju om att det fanns läger. Mm. Alltså, de flesta som nu sitter i höga befattningar tillhör ju vänstern. Mm. Och de mörkar ju där och säger att vi visste ingenting och
Det är ju rätt ironiskt att det är Peter Birro och Lukas Moodysson som är alldeles för unga för att ha tillhört vänstern, som gestaltar vänstern. Mm. Medan de som tillhörde vänstern, de håller käften om det. Och det är klart att vi visste om att det fanns läger i Sovjet. Mm. Kom igen. Mm. Det var bland annat ödet för den av dig beundrade poeten Mandelstam som fick det att Osip Mandelstam. Ja, visst. Men det är ju inte här, jag tänkte, det var därför jag nämnde även att sånt här förekom ju långa knivarnas natt under nazisterna och utrensning av de egna. Och det är inte bara, kan vi säga, vänster- eller högerextremistiskt. Det är inte bara typiskt för fascister, nazister och kommunister. Utan det är väl en gammal företeelse som tycks ha finnas med någon inbyggd logik i revolutionen. Ja, men alltså, alla vill på något sätt åtskilja sig från de som de kan bli sammanblandade med. Mm. Och då är det väldigt viktigt att ha en egen identitet. Mm. Då är det nästan bättre att någon är borgerlig. Det är ju helt absurt. Men så funkar det. Och jag tror att det funkar så bland... jag känner inte alls till högerkretsar, men jag misstänker att det är så där också. Mm. Nej, jag tänkte mer på det här med att varje revolution har på något vis i sig fröt i sin egen undergång, det här gamla uttrycket från franska revolutionen. La révolution mange ses propres enfants. Revolutionen äter sina egna barn. Ja, man kan ju säga så att jag tror ju inte längre på revolution som en framkomlig väg. Och jag tycker att den som har beskrivit det bäst egentligen är Kant i en text från 1805. Mm. Där han föreställde sig, alltså här var ju långt innan det fanns någon reformism. Mm. Men där han tar upp att, alltså det så tar han upp att franska revolutionen hade naturligtvis en enorm betydelse för människors medvetande. Därför plötsligt kunde de uppleva det som att allting var möjligt. Det påverkade ju människor även rent konstnärligt sett. Mm. Jag tror att vänstern hade väldigt stor betydelse för mig, även rent konstnärligt och vad det gäller självförtroende. Därför att jag trodde på allvar att man kunde förändra hela världen. Det tror inte människor längre. Och det karaktäriserade på något sätt min generation. Särskilt jag som ändå var så ung. Jag var ju bara 15 år, va? Mm. Och när jag gick ur var jag fortfarande så pass ung. Jag var 16, va? Mm. När jag är 17 och hade inte hunnit fylla 18. Så jag kan ju inte säga att jag går omkring och liksom känner något behov av att mörka den perioden i mitt liv. För jag var så pass ung. Innan vi går vidare och följer med dig ner till Stockholm och Dramatiska institutet och så vidare. Jag tänkte att vi snabbt skulle beröra det här med din namne. Stig Meije, en annan Norrlandsförfattare. Han var väl ett år äldre än dig, va? Ja, det var. Och han var också bördig från Skellefteå. Men där var det Skellefteham, va? Nej, det var väl Skellefteå. Ihop, ja. Ja, Skellefteå. Jag vet inte riktigt. Det är, så. Ja, det är dig vi ska tala om nu, inte honom. Hur är det nu? Han heter Stig med IE. Stämmer den här skrönan om att han la sig till med ett? För att man i Umeå på då 70-talet skulle kunna skilja på er två? Ja, alltså jag vill minnas att han... Alltså, jag skrev inga insändare och sådär. Mm-hmm. Ja, men så vi var med på en debutantutställning på Stadsbiblioteket. Mm. Och det här måste ha varit 1973 eller 72. Och då stavade han med som jag. Mm. Och sen var det någon av oss, det var jag, för jag gjorde collage. Gjorde inte han. Som fick bra kritik. Och han tyckte väl att det var lite genant att bli sammanblandad med mig då. Men sen tror jag det var där att han var ju då, vad jag vill minnas, så var han trotskist. Mm. Och det var det också alltså. Ja, och det var ju alltså förenat med en viss fara helt enkelt. Det var, alltså folk var ganska våldsamma. Om jag skulle bli tagen för honom, va? Mm. Så jag tror att han gjorde det
delvis av ren för att vara schysst liksom. Men du var redan då, hade drag mot en viss kritisk inställning till den alltför totalitära vänstern. Jag för mig du skriver om hur du var av KFMLR utsett till var ordförande vid någon debatt där en trotskist var inbjuden. Och du försökte, dock med lite varnande ord, va, ändå mot dina ledare eller de bakom dig, deras inrådning genom ordet. Ja, alltså det blir men han blev nedslagen ändå. Han blev nedslagen. Alltså. Det var ju mycket våld. Alltså, jag satt som ordförande då. Och det var kanske 800 personer. Så det var ju folk, alldeles fullsatt stora sal i Folkets hus. Och det hade kommit upp två trotskister från Stockholm bland annat. Deras ledare Göte Kildén. Och jag snackade med en kille så sent som för 2 år sedan om det här. Och jag föreställde mig att det var 4 som överföll dem sen, men han trodde att det var bara 2 stycken. Men du hade gett honom ordet? Alltså, jag hade fått bilder av de som inte skulle få ordet. Och det var ju då 3 väldigt atletiskt byggda män med stort skägg så här, som satt kring mig. De påminner lite grann om Hells Angels. Mm. Jag tyckte då, jag kunde ju ignorera... Det var inte de som inte skulle få ordet, utan det var de som var dina bisittare på podiet, eller ordningsvakter, eller vad ska man kalla det? De var ju liksom... Jag var ordförande och de kunde svara på frågor och så. Det var ju mer ledningen liksom. Ja. I alla fall så tyckte jag att det kändes väldigt konstigt att ignorera dem. Jag kunde ju naturligtvis, det var ju flera som räckte upp handen. Mm. Men att när det hade gått 20 minuter så kände jag bara, nej men vadå? Så jag sa, kamrater, ordet kan aldrig vara farligt. Låt oss höra vad Göte Kildén har att säga. Men jag varnar dig Kildén. Om du hörs som en provokatör kommer jag omedelbart att avbryta dig. Res dig upp. Och sen kom det några killar som slog ner. Det räckte alltså inte att du varnade honom. Kamrater, vad gör ni? Sluta omedelbart. Jaha. Så de här grå eminenserna då som hade gett dig den unge Stig en massa instruktioner. De måste ha blivit lite besvikna på dig. Ja, fast de sa ingenting. Nej. Det kanske var första steget där till att du separerade ifrån. Ja, alltså jag blev ju själv misstänksam emot och läste då framförallt en text av en snubbe som heter Kent Åke Gustafsson tror jag. Och som han om bland annat Moskva-rättegångarna. Mm. Och det var ju ganska svårsmält så här. Läste du någon Solzhenitsyn på den tiden? Ja, jag läste honom, men det var... Jag tänker speciellt på första kretsen som inte är så känd, men som om det gällde systemkritik. Jag läste den, men jag läste den nog typ 76. Ja, något senare. Jag fortsätter där till din personliga karriär. Vi är snart, det här programmet är snart slut, så att vi får försöka knyta ihop säcken, eller jag ska göra det snarare. Du flyttar till Stockholm. Mm. Med syfte att lära dig... Med syfte att komma in på filmskolan och alltså, Dramatiska institutets och det gjorde filmregiutbildning. Du. Ja, jag gjorde det då. Och så allting flöt på ganska bra. Och träffade jag då Horace Engdahl och de här. Ja. Och de, vi hade gjort en tidskrift i Umeå. Mm. Som heter Kod. Och jag insåg när jag träffade dem här att de var mycket mer bildade och kunde mycket mer. Så jag sa att ni får göra tidningen, men vi har pengar och vi kan liksom tekniskt sett klippa och klistra och fixa layout och så här. Va? Men på villkoret att jag får vara med på era redaktionsmöten. Mm. Och därigenom lärde jag mig kolossalt mycket. Mm. Jag läste in mig på världslitteraturen och sådär. Mm. Jag var inte särskilt bildad och så när jag flyttade till Stockholm. Jag bildade var jag kanske, men... Du hade haft det för lätt för det helt enkelt. Nej, men jag kunde inte så mycket om den klassiska bildningen. Va? Mm. Du gjorde ett examensarbete där va? Film, var det punk? Eller? Nej, det var inte mitt examensarbete. Det var en film jag gjorde första året. Ah, ja. En dokumentärfilm.
dokument som heter Punkt. Och där kom du i kontakt, vad jag ute efter, med kanske kretsar som hade lite problem. Och... Nej, alltså jag träffade ju där då bland annat, alltså dels Totte Dellert och dels Kim då. Som förekommer i din sista bok här. Ja. Som din knarkleverantör bland annat. Nej, det har han inte varit i någon större utveckling. Okej. Utan det är snarare så att... Men han hade bekantskaper i de kretsarna kanske? Ja, han har haft problem med det. Jag träffade honom idag. Han har lagt in sig på avgiftning. Men alltså det problemet med amfetamin det är att det är, om du har tagit det i en ganska stor utsträckning, så är det helt enkelt väldigt svårt att sluta. Mm, mm. Du gör filmer sen, Kaninmannen och Ängel. Mm. Och så i den här vevan också så börjar dina romaner komma, Autisterna 79. Ja, det var ju tidigare. Ja, det var lite tidigare, men jag menar, du fortsätter med andra romaner som Nyår och, ja. Och vad är det, heter det? Introduktion och Komedin 1. Men sen slutar du skriva romaner plötsligt. Ja, alltså grejen är den, alltså jag hade som krav att den bok jag skriver inte ska likna det jag har gjort tidigare. Och det måste också vara bättre. Mm. Och sen så körde jag fast när jag arbetade med komedin och upptäckte det där med amfetaminet. Och det är därför jag började använda det. Men man kan säga att nu har du då skrivit något som kanske är bättre till slut. Tycker du inte själv det och har varit inne lite på det och många andra? Ja, alltså, man kan säga så här, jag uppfattar det som helt olika saker. Mm, okej. Okay. Alltså jag uppfattar det här mer som information och... Mm. Att jag liksom överför information. Och du gör upp med amfetaminmissbruket? Nej, jag gör inte upp med det. Ja. Utan jag försöker förklara för människor vad det får för konsekvenserna. Tack Stig, de orden får avsluta den här intervjun. Tack för att du ville komma. Ja, tack själv. Ja, jag får tacka Stig för att han ville komma hit till vår studio och berätta om sin senaste bok. När det känns att det håller på att ta slut. Och berätta också om sitt liv och konstnärskap. Till er, till oss tittare, så får jag tacka för ikväll.